ECIM022, det är en kompakt enhet för övervakning och fjärrstyrning via GSM. Den är mycket lågt prissatt samtidigt som det är en väldigt diskret lösning. Häng med ska jag berätta mer. Det här är ECIM022. Det är en enkel enhet för övervakning och fjärrstyrning via GSM och SMS. ECIM022, den har två ingångar och den har en utgång och den kan skicka larm till upp till två stycken mottagare via SMS eller genom att ringa upp. ECIM022s ingångar kan antingen användas för att överföra larm från till exempel rörelsedetektorer eller magnetkontakter. Men den ena ingången, den kan också användas för att koppla in en temperatursensor och på så sätt kan man få larm om när temperaturen överskrider eller underskrider satta gränser. I vårt utbud så finns ett antal olika temperatursensorer. Det här är tre stycken exempel på det. En utomhussensor, en sensor för att mäta temperaturen på till exempel rör och en rumstermostat. De här sensorerna de mäter temperaturområden mellan minus 55 till plus 125 grader och man kan då när som helst fråga efter temperaturen i realtid. ECIM022 har en inbyggd antenn och den kommer alltså inte att fungera där signalen är som allra svagast. Men tänk så här, om du står på den plats där du tänker montera larmet och kan skicka SMS och ringa samtal med den operatören du tänker använda, ja då kommer du sannolikt att få ECIM022 att fungera alldeles utmärkt på platsen. Jag vet exempel på installationer där man har haft bara ett fåtal staplar och man har ändå lyckats få produkten att fungera alldeles utmärkt. Och just i och med att man använder både SMS och talkanalen så har man två möjligheter att skicka larmet, vilket också gör larmöverföringen säkrare. Om vi tittar på insidan i ECIM022 så är det en plastkåpa som enkelt öppnas genom att försiktigt bända bort locket. Och här på insidan så ser vi anslutningen av de elektriska signalerna på en skruvplint. Vi ser en USB-kontakt och USB-kontakten kan användas för att konfigurera enheten. Men man kan också använda SMS för att komma igång med enheten. Man behöver ingen dator på plats utan man kan göra all konfiguration på distans till och med via SMS. Här är SIM-kortsplatsen och man monterar in SIM-kortet med den blanka ytan inåt och sätter SIM-kortet där. Det finns en sabotagebrytare här som skickar ett larm om luckan på den här enheten öppnas. På baksidan av ECIM022 så finns det då en utgång för kablar och det gör att man kan alltså montera den här på väggen på det här sättet utan att någonting sticker ut på framsidan, vilket gör det till en väldigt diskret lösning. ECIM022 kan utrustas med ett 9 volts backup-batteri. Och det är då ett laddningsbart batteri som du kan beställa från oss eller köpa där du normalt sett köper laddningsbara batterier. Backup-batteriet kommer du enkelt åt på baksidan genom att lägga enheten ner och försiktigt vika upp de här plastfötterna samtidigt som du försiktigt lyfter lite på kretskort. Och om vi lyckar ut enheten så ser vi här på baksidan så finns det då plats för att montera ett 9 volts batteri. Och det här gör att allting ryms i samma kapsling. Väl man sätter tillbaka det här så kan man sätta på locket och backup-batteriet sitter där dolt och klarar att försörja enheten i upp till 12 timmar beroende på om du har väldigt dålig täckning eller en energikrävande temperaturgivare. Då förkortas tiden något. När vi har enheten utmonterad här så kan vi också se att det finns fyra stycken skruvhål för att kunna skruva fast den på underlaget och vi ser här det stället där du kan dra ut kablarna. ECIM022 drivs med 12-15 volt. Enheten har även en utgång och det är en open collector-utgång. Och det är viktigt att tänka på att en open collector-utgång inte kan belastas med för höga strömmar. Kompletterar man med ett externt relä, ja då går det bra att driva större laster. Har du några funderingar runt det så kontaktar du oss så hjälper vi dig att hitta ett rätt relä för den här enheten. Till exempel om du vill styra värme, belysningsanläggning eller fläktanläggning, vad det nu är som kräver lite större ström. ECIM022 den har ett bra temperaturområde. Den kan användas från minus 30 grader till plus 55 grader, vilket gör att den kan användas i en rad olika applikationer. ECIM022 är som sagt en väldigt prisvärd produkt. Den har dessutom bra tekniska egenskaper och är en instegsprodukt för GSM-larm.
Har du en applikation där du behöver ha larm från en till två larmpunkter, möjlighet att fjärrstyra någonting, övervaka en temperatur kanske och få larm till en eller två användare, ja då är eSIM 022 den perfekta produkten för dig. Mer information om eSIM 022 finns på vår hemsida och produktens pris är attraktivt. Slås en signal så berättar vi mera. Tack och hej!